Välkomna till vecka 23. Det känns så bra. Jag känner att när jag är i vecka 25, då kommer allt kännas helt annorlunda. 23 känns fortfarande tidigt för någon anledning. Men snart. Vi närmar oss i alla fall. En vecka, två veckor har gått sedan vi pratade sist. Och just nu är jag i Järvsö och firar påsk med min och Douglas familj. Så vi har haft allt möjligt mysigt påskfirande. Barnen har lekt med sina kusiner. Jag kan klippa in massa bilder av hur det såg ut. Vi har haft det helt, helt magiskt. Och nu är barnen och Douglas och lekar så att jag kan få lite egen tid. Så jag tänkte göra lite, njuta av min kaffe, göra lite hemmaspa. Och jag tänkte att för den här veckan ska jag ge er tips. Vilket jag har sagt förut, jag själv hatar tips. Att få för många tips när man är gravid är någonting man har lärt sig att det kommer komma. Och man får det här och föd med epidural, föd naturligt, för det här, blablabla. Jag tänker jag kan göra en video på alla olika grejer man får höra att man bör eller inte bör göra. Men idag så är det inte en video. Idag tänkte jag ge tips och ni tar det som passar er. Ni slänger bort det som absolut inte passar er. Men det här är tips på vad jag har tyckt genom mina nu 3 graviditeter har varit värt det att köpa eller låna eller använda helt enkelt under graviditeten som jag inte gjorde min första graviditet. Okej, någonting som jag struntade i att köpa första graviditeten för att jag tänkte att det var potentiellt onödigt var en gravidkudde att sova med. Och det fungerar jättebra att vara utan, så det är inte någonting man behöver. Men jag numera tycker att det är värt allt och lite till att ha en gravidkudde. Jag sover med en varje natt. Jag hittar bara skön position när jag använder min gravidkudde. Och nu när magen ändå liksom är där och syns och tar plats, så tycker jag att det kan vara på så sätt att just den här bebisen ligger också. Men gravidkudde is a must. Jag använder det andra graviditeten och nu i den här graviditeten. Och jag har älskat det. Okej, min nästa grej är gravidbyxor. Först graviditeten så kände jag att det var kul. Jag tror att jag köpt 1 eller 2 par. De var svindyra. Kostade typ 2000, 2005, ja, för ett par gravidbyxor. Och det tyckte jag var jättedyrt. Jag tycker inte de var så snygga. Jag tycker de flesta gravidkläderna var väldigt tråkiga. Var ganska osexiga. Och det känns som att i generellt har trenden varit att gravidkvinnan inte ska vara trendig, snygg, sexy och så vidare. Men det är ju ändrats. Och mycket ändrats bara sedan jag fick mitt första barn. Nu finns ju jättegrymma gravidkläder. Jag har under den här graviditeten lånat massa gravidjeans från kompisar som haft barn. Jag har köpt några nya gravidjeans. Och behållit mina gamla. Jag har också gravidtoppar som är, det är som vanliga linnen som man kan ha när man inte är gravid också. Eller när man ammar. Men de är bara liksom lite skönare. Lite mer stretchy. Ja, lite mer passande för hur min kropp ser ut just nu. Utöver det skulle jag säga, investera i några grymma, sköna träningskläder. Så jag brukar köpa en storlek lite större. Som skulle fortfarande passa mig efter bebisen. Men som jag kan växa i under den här graviditeten med träningskläder. Och det finns inget bättre att få känna sig snygg när man är gravid, för det gör man inte alltid. Till exempel idag känner jag mig kanske inte det snyggaste som har någonsin vaknat på den här planeten. Men det är så värt att få känna den här extra glowet när kroppen förändrats så mycket och man har ont och alla de här sakerna. Så jag tycker att ha sköna, snygga kläder har hjälpt mig väldigt mycket och är bara praktiskt helt enkelt. Lite i samma tema så tycker jag sköna BH är så viktigt när man är gravid. Just för mig så, eller jag tror för de flesta, men mina bröst växer väldigt mycket. De byter färg, alltså allting ändras. De är så känsliga och det är inte alltid så kul att uppleva. Framförallt när man vet att man har andningen framför sig, och det är också en helt annan sak som är svår, fin, komplicerat, allt däremellan. Så jag tycker investera i sköna, bra BH. Det är så viktigt. Och jag tänker att alla de här tipsen som jag kan jag lägga i min Instagram-profil. I någon typ Instagram. Det är säkert
i någon typ av highlight där jag så här tipsar om massa olika. Det här har jag, det här använder jag, så här ser den här ut. För att jag har massa amnings-BH:ar som är så sköna som man bara drar åt sidan. Som jag använder från alla graviditeter faktiskt. Och även när jag är gravid för att de är så sköna. Okej, mina sista två tips, de kommer vara supersnabba. Är att ha en bra solkräm som har någon typ av så här tinted sunscreen och tinted moisturizer. Det finns också massa grymma företag som har jättefina som jag kan lägga in på min Instagram. Men det jag tyckte är så skönt när man inte orkar sminka sig, våren är här, sommaren börjar närma sig och man vill liksom, man måste ha solkräm i generellt, men framförallt när man är gravid. Jag får jättemycket pigmentfläckar och det syns verkligen på min hud när jag är gravid och när solen tar. Så jag tänker att det är så bra att ha en solkräm med lite tinted så att man känner sig lite brun, lite glowy, lite sting. Och man åker inte kanske gå runt och sminka sig eller bry sig för mycket om det ytliga. Men det här lilla grejen kan göra stor skillnad. Och är bra för det. Och det absolut sista jag ska säga är. Köp en liten dagbok. Det kan se hur som helst ut. Jag har släppt all press med att det ska vara exakt likadan bok. Att man ska skriva varje dag. Att man ska bara skriva fina saker. Men jag köpte den här dagboken när Atticus var i magen. Och då skrev jag från och med vecka 31 tror jag. Och sen med Pebble skrev jag från och med några dagar efter hon föddes. Eller nej, var det dagen hon föddes? Nej, några dagar efter hon föddes. Så jag har skrivit datum. Och sen har jag skrivit små saker till mina barn. Små, de kan vara snabba här till exempel. Gick jag och Douglas på bio när vi var gravida med Atticus. Så la jag till vår biobiljett. Det kan vara lite så här, checka in och säga hej. Det kan vara att klistra fast dina olika gravidgrejer som man får från barnmorskan. Ingen press på det här. Jag skriver, ibland kan det gå ett år, ibland kan det gå en vecka. Det kan liksom vara allt möjligt. Och jag tänker att det här ska vara någonting jag behåller tills de är 18 och tar studenten. Så jag vill ändå liksom, det är inte så stora böcker. Så man vill ha plats för hela livet om inte man köper fler böcker. Men jag tycker det är så fint att få skriva ner allt det här. Och en påminnelse för mig själv. För när jag läste Atticus när jag var gravid så var jag såhär, jaha, jag hade ont på samma sätt som jag har nu. Det var inte konstigt. Okej, så det hände faktiskt. För man glömmer bort så mycket. Så det var mina tips. Nu ska jag gå och njuta av att det är helt tyst här. Och jag tänkte, ja men typ duscha lite, svinka mig lugn och ro, sätta på träningskläder. Och vara redo att leka när barnen kommer hem. Så ni får hänga med på det sista.